Dags för tips från coachen med Björn Gustafsson. Björn, snart är det nyårsafton och jag undrar helt sonika, vilka nyårslöften ger du och ditt parti? Vilka nyårslöften, Anders? Mm. Frågar du mig det? Ja. Är det svårt att komma på några, eller? Vilken väldigt otrevlig attityd då. Jag frågar dig, vilka nyårslöften kommer du att ha? Vad sa du, Anders? Vad sa du? Säg det igen. Tack så mycket. Är det här ditt bord, eller? Är det det? Ja. Björn. Björn, nu tycker jag du är lite otrevlig. Nu har vi ju ett samtal nu, ja. Så jag ställer dig för... Jag tycker du är lite otrevlig. Vänta lite. Vem är det här? Det är Anders! Vad gör du för något? Jag... Vad gör du för något? Vänta lite. Vad gör du för något? Björn. Kan vi försöka hålla en sansad dialog här, du och jag? Björn, kan vi försöka hålla en sansad dialog här, du och jag? Vi pratar om 2008. Vad förväntar du dig av 2008? Finns det någonting i... 2008? Just det. Eller 2008, men 2008 föredrar jag. 2008! Det finns inget riktigt jag förväntar mig, men... Men du har inte svar på frågan. Finns det några specifika förväntningar för 2008? Jag undrar vad det är för fråga? Du kommer som ett... What? Vad är det här? Nej, men det är väl ingen konstig fråga. Alltså, det är väl ingen konstig fråga, utan jag frågar bara om du har något som du vill åstadkomma i ditt liv eller något sånt. Vill du bli en bättre människa inför nästa år? Oj. Oh, ja, du är inte nådd med frågorna idag, Anders. Nej, det är väl ingen konstig fråga. Så här, alltså. Men... Tycker du att det har varit ett bra år? Jag tycker att det har varit ett bra år! Ja. Ja, inte jag bra. Tycker att det har varit ett bra år! Ja. Frågar du mig? Ja, jag frågar dig det. Okej! Okay. Ja. Men du, varför ger man nyårslöften överhuvudtaget? Vad är det, någon tvångstank eller varför? Nej, jag tycker det är väl mycket att man vill... man vill ha någonting att gå på liksom genom året då. Så man har någonting att... Men hur lång tid tar det här då? Nej, vi är snart klara. Jag tänkte bara fråga dig. Det här med, är det tanken på att man vill bli en bättre människa som gör att man avgör? Det är nog mycket sant. Du tror att det är det alltså? Ja. Det är nog det. Ja. Det är Känner du att du är en sämre människa innan eller efter det? Vad är det? Men du, alltså, vad är det som gör att... Vad är det... Jag vill inte veta vad du gör nu. Vad är det som... Jaha, okej. Okay. Men du, vad är det som gör att vi bryter nyårslöftet? Och har vi dålig karaktär i det här landet? Björn, vad är det som är? Björn Gustafsson! Då så har det blivit dags för vår